bar på is. Som i Södertälje. S som i slutspel. Men för SSK var slutspelsdrömmarna långt borta i början av säsongen. SSK och dess tränare Timo Lahtinen var ett bottenlag. Att möta regerande svenska mästarna, det är inspirerande uppgift. Vi har stigande form. Vi har spelat bra sista tiden och det ska vi fortsätta idag också. Men matchen blev precis tvärtom. I stort sett allt gick in bakom Rastislav Stanja. Det var HV71 för hela slanten. Ingenting stämde för SSK. Problemen fortsatte för Timo Lahtinen. Det var inte Södertäljes dag. Och inte heller höst. HV71 gjorde 5-0 bara i den första perioden mot Södertälje i Scaniarinken. Andreas Karlsson nätar vackert. Timo Lahtinen försökte och försökte. Men i den här matchen så fungerade ingenting. Stanja tackade för sig och det gjorde också Timo Lahtinen. För hans dagar som tränare var räknade. När Lucia-dagen vankades så släcktes ljusen definitivt för Lahtinen i Södertälje. 10-20. Mats Alins facit som sportchef är inte direkt lysande. Han värvade och sparkade Timo Lahtinen. Han värvade och sparkade kalkonbröderna Ferraro från NHL och Södertälje är näst jumbo. Ändå tar han nu själv över den mest utsatta rollen, den i båset. Få fram det bästa av alla killar, det är väl det som gäller. Det har varit en del strul. Många hävdar ju att du har misskött ett jobb som sportchef. Vad talar för att du klarar det bättre, lösa Södertäljes kris i båset? Ja, jag vet inte om misskött, det är väl... Det är väl många som har sagt det kanske, men vi får ligga i allihopa här och vända på det här. Mats är ju inte känd för att hålla igen sina känslor, men det tycker jag är enbart positivt i det läge vi befinner oss. Vi behöver alla känslor vi kan få fram. Och visst blev det mer känslor och mer jävlar anamma med Mats Hallin i båset. Det blev ett Södertälje som visade stort hjärta och som bara skulle till slutspel. För första gången i så fall sedan 1991. Hjärta, men också ett beslutsammare SSK som dessutom spetsade anrättningen med Olli Jokinen i 23 matcher. Där finländaren gjorde 22 poäng. Södertälje bjöd publiken i Scaniarinken på sköna mål. Petri Limatainen här. Och avslutningen av elitserien blev mycket spännande kring slutspelssträcket. För Södertälje krävdes det en poäng borta mot Luleå för att nå slutspel. Jag har jobbat hårt under många år och haft dålig ekonomi och allt och sådär. Så det var ett lyft, en kick för alla. Ja, förutsättningarna var glasklara. Minst en poäng i mötet mot Luleå och Södertälje skulle ta den åttonde och sista slutspelsplatsen före Mora. Jag fick pucken utav Jocket på kanten och sen tror jag drog i deras back och sen fick jag pucken med på något konstigt vis och sen var jag bara fri med mål. Så det var grymt skönt. Har du gjort ett roligare mål? Nej,
Absolut inte i Södertälje-tröjan, nej. Det var grymt skönt. Äntligen slutspel för SSK. För första gången sedan 1991. Dags då för kvartsfinaler i elitserien 2004-2005. Vi börjar med Södertälje mot Linköping. Södertälje alltså i slutspel för första gången sedan 1991. Den gången föll man för övrigt mot Djurgården i kvartsfinal. För Mats Hallin och Södertälje väntade Linköping. Linköping som vann tre möten i grundserien. Södertälje vann en på övertid. Här första kvartsfinalen. Fonten fram mot Calder. Det är mål. Det är 2-0 Södertälje. Kanja håller nollan. Här kommer Mårtensson. Morrison, aj då. Två mot en. Det var inte bra. Två mot en för Södertälje. Samuelsson släpper pucken fint. Och det ska vara mål. Och... seger för Södertälje i den första matchen. Här den andra i Cloetta Center. 1-1 läge i slutet av matchen. Och Johan Fransén kliver fram, matchhjälte. 1-1 i matcher efter Franséns segermål där. Men det var bistra miner efteråt. Ja, men de trycker av klocka eller låter klockan gå. Det är domarsignalen. Det är tre sekunder kvar. Jag tycker det är helt bedrövligt. Helt bedrövligt. Jag fattar ingenting. Jag är missnöjd, Mats Hallin. Södertälje föll sedan hemma i Skanarinka den tredje kvartsfinalen. Här bilder från den fjärde. Vi är inne i förlängningen. Titta här. Han kommer hela vägen. Han håller. Kyle Calder avgör. Han skar in förbi backen och förbi målvakten Norrena. Och nu vill bara Linköpingsspelarna ut ifrån banan, medan däremot Södertäljespelarna åker mot sin publik. Ni hade en hjälte i ert omklädningsrum. Ja, det var ju härligt. Och han har inte varit med på våran sommarträning, kan jag säga. Så Inga har ingenting med honom att göra? Har han sommartränat? Nej, jag tror inte det. Om vi ska vara ärliga. Nej, men jo, det är ett viljemål det där. Ja, ett jävla ryck han har alltså. Och det har inte vi sett förut det där. Så att det var passa bra. Nu flyttar vi oss fram till den sjätte kvartsfinalen, Scania-rinken. Thomas Johansson. Måste ju komma skott någon gång. Kan inte byta plats backarna. Kommer inga skott. Nu Magnus Johansson. Den klarar Stanja. Det är retur. Magnus Johansson igen. 1-0. 1-0 till Linköping. Spel 5-3. Magnus Johansson. Samuelsson igen. Mycket snyggt. Kommer han loss? Jajamän. Det är nästan att Kål, du kan dra in den där. Ny utvisning som Samuelsson har tagit fram. Den andra som han har fixat genom ett par fina dragningar. Joakim Eriksson kommer in här uppe. Spelar och gör det mycket bra. Samuelsson 1-1. De hör i klockan i 1,5 minut nästan, tror jag, i anfallszon. Och en avvaktande utvisning gjorde att Joakim Eriksson kom in och slog den där passningen till Mikael Samuelsson. Föregångsbackarna där när det gäller rensningar. Här har vi en av Limatainen. I mål! Petri Limatainen. Rakt upp i krysset. Och var tog alla Linköpings försvararna vägen? Norrena delar ut en höger på Robert Karlsson som dröjer sig kvar där nere. Och Norrena får 2 minuters utvisning. Nu sticker Norrena. Ja, vi ser det. Han stack i rätt ögonblick om man säger så. Rakt på egen lirare. Så gick det till. Kasparsson och Norrena, när Norrena var på väg att åka och byta. Han tittade på Båse och Kasparsson tittade på medspelare. Tvekning i Södertäljezonen i slutet av matchen. En sista möjlighet för Linköping. Magnus Johansson.
In med pucken igen. Där är Morrison. Och där är det vinkat för en utvisning. Ja, det är en avvaktande utvisning på Södertälje spelare. De, det är för sent. Södertälje är i semifinal. Ja, man har växt. Sen har vi liksom kom in på bananskal sista fem minuter. Det är klart att det är jäkla kul för killarna och glädje med entusiasm med spelare. Det är det handlar om. Vad har det här laget som Linköping inte hade nu? Kanske lite mer kampmoral. Södertälje till semifinal för första gången sedan 1989. 4-2 i matcher mot Linköping. Och semifinalerna enligt följande. Södertälje mot Färjestad och Djurgården mot Frölunda. Vi börjar i Karlstad, den andra semifinalen mellan Färjestad och Södertälje. Färjestad vann första för övrigt med 4-2. Men nu är andra matchen i Karlstad. Pressberg slarvar och det kan bli en kontring. Mikael Samuelsson. Samuelsson ren. Skjuter i mål. 1-0 SSK. Är det strålande gjort av Mikael Samuelsson. Christian Berglund då. Till Jesper Mattsson. Berglund släpper pucken så småningom här till Frögren. Frögren. Höglund. Och här är farligt läge för Mattsson. Och här då. Men Hoko tar pucken. Och pucken vill inte in i målet överhuvudtaget för Färjestad här i första perioden. Jättechans igen. Mattias Johansson vinner teckning till Kjara som kan skjuta. Skjuter där och får inte igenom skottet. Här är jätteläge igen. Och det är Marcel Gedde. 1-1. Ner mot Mikael Samuelsson på nytt. Samuelsson har börjat matchen alldeles utmärkt. Ja, hela den här kedjan tycker jag är duktiga. Robert Karlsson och Jocke Eriksson spelar en bra, rejäl ishockey. Snabba spelvändningar. Här kommer Hammer i mål! 2-1. En blixtande snabb kontring. Berglund till Hammer. Och vi har 2-1 för Färjestad. Jörgen Jönsson igen, ganska bra läge nu igen. Jörgen Jönsson lurar Bebsson, skjuter mål! Strålande Jörgen Jönsson. Det är 3-1. Grundan pucken går upp faktiskt mot Jörgen Jönsson. Jönsson kommer bra fart här. Jörgen Jönsson kan spela Nordström, mål! Så bra Jörgen Jönsson. 21 sekunder tog det. Jörgen Jönsson perfekt fram till Peter Nordström. Och det är 4-1. Och Nordström har pucken, lägger fram den igen fram mot Jesper Mattsson. 5-1. Ja, det är synd om Stanja. Så lät inledningen av den tredje semifinalen i Scania-rinken. Färjestad hade 2-0 i matcher. Södertälje var alltså tvunget att satsa allt framåt för att hålla semifinalserien vid liv. Men det var Färjestad som gjorde det enda målet i matchen. Steno Stjärn. Och Färjestad nu i ett grymt slagläge. 3-0 i matcher och nästa match hemma i Karlstad. Idag är det vinna eller försvinna, Mats. Finns det någon ny strategi inför den här drabbningen? Inte egentligen. Vi ska bara göra det lite bättre, det vi har sagt hela tiden. Och framförallt göra några mål. Det går inte att vinna om man inte gör mål. Så att det är väl avsluten då som ska bli bättre. Ja då. Ja då. 1-0. Jajamensan. Pucken ut till Anders Burström. Väldigt bra tekat till att börja med av Erik Norbäck, och det var det som startade det hela. Och det är den tredje öppna möjligheten och tredje gången gilt. Anders Burström, 1-0 till Södertälje. Ett slarvig passning förbi Grönvalls klubba. Det är ändå en målchans av Stanja. Håller tätt där vid stolpen där. Årets rookie skjuter. Oskar Sten, 2-1. Tillfället här i varje fall. Ja, det är bra spelat. Riktigt bra. Oj. Och det är samma målskytt igen. Anders Burström, 2-0. Det var ju faktiskt Jörgen Jönsson som förlorade teckningen i första målet. Joakim Eriksson, Mikael Samuelsson, jättenära. Mål igen. Eriksson, Joakim Eriksson. Vad är det som händer? Titta.
Oj, vad snällt han spelar Färjestad. De tar ju ingenting på kropp längre. Eriksson kan ju bara snirkla sig ända fram till mål. Gör det väldigt bra och så nära. 3-0 var det alltså. Och här kommer de 3-2. Hoko med pucken. Oj, oj, oj. Man har släppt en front där till Samuelsson. Samuelsson nu istället och de är framför mål igen. Och det är Färjestadsbackarna som står och tittar på. Det här är en kolossal överraskande öppning av matchen. Jag vet inte vad Färjestad gör nu. De är så snäll så. Holder. Döme. Holder, Döme, Thornton. Christian Berglund. Och någon måste ju visa vägen nu i Färjestad och tala om att det är match där. Det kanske händer nytt. Här är Mensansson på beställning. Jonas Höglund. 1-2. Och det kom överraskande. Jag trodde inte ens han hade kontroll på pucken. Åker och byter sedan. Radekamer. Tillbaka efter febersjukdom alltså. Mattias Johansson. Oskar Visargen två gånger om. Jenny. Marcel Jenny. Ja, det är bra spelat till Hammer. Och det är 2-2. Radekamer smyger upp i bortre stolpen. Marcel Jenny plockar åt sig en passningspoäng till. Det var 2-0 till Södertälje. Nu är det 2-2. Höglund, Pressberg. Pelle Pressberg, 3-2. Tid 17:45. Ja, men det är mycket, mycket rappt och bra skott. Här blev det en förflyttning och då sa det bara pang. Och som sagt, Färjestad tar ledningen för första gången i matchen. Pelle Pressberg gör sitt tredje slutspelsmål. Det vet jag inte vad som händer där borta. Jag tror att Rådberg visar ut någon ifrån Båse. Ja, det är väl någon som har sagt något dumt. Han är Mats Hallin som ska upp på läktaren. Ja. Men det ska inte Rådberg gå på vad han där och göra. Och jag frågade om han hade en lila tröja på sig och slog i dörren och så åker man av banan. Det verkar ju lite hårt. Men jag är besviken på Rådberg. Han och jag har haft duster förut och det har inte varit inga fula ord eller något sånt här. Och jag vet inte, han har ingen bra dag tror jag. Så där kan det också gå till när man gör mål. Oskar Sten lyfter bara ner den här pucken. Stanja är inte med överhuvudtaget. Nej, en riktig målvaktstabbe naturligtvis. Kan avgöra den här semifinalen. 2:31. Oskar Sten, årets rookie. Just nu 4-2 alltså. Tärnström. Kolder in på mål och där är det nära. Limatainen gör mål. På egen på retur ifrån Gerber som inte lyckas fånga den här pucken riktigt. Första skottet var ju inte så vasst ifrån Limatainen. Men han tar vara på egen retur och skickar mycket riktigt in 4-3. Med 1:09 kvar att spela. Det är så, det är Jocke Eriksson. Ja, det är det. Och han vinner den. Och här är Hoko. Och där kommer skottet. Farligt, farligt. Utsidan, benskyddet. Väldigt nära 4-4. Så Ray. Grejar det här 10 sekunder. Burström, nu gäller det. Ja. Nu är saken klar. Färjestad till final.